Då är ni välkomna hit till den här pressträffen som vi håller här idag. Och vi är ju alla väldigt berörda av terroristorganisationen Hamas fruktansvärda attacker mot Israel. Vi ser hur hundratals civila har mördats på ett fruktansvärt sätt. Kvinnor och barn har kidnappats och uppges nu användas som mänskliga sköldar med hot om att avrättas. Den svenska regeringen har väldigt tydligt fördömt terroristgruppen Hamas attacker mot Israel. Israel har en självklar rätt att försvara sig mot terrorism, mot urskillningslös raketbeskjutning. Sådana operationer har redan inletts och det är såklart viktigt att Israels legitima respons också sker i enlighet med folkrättens principer. Vi har en ny situation efter den 7 oktober. Flera andra EU-länder har redan gett besked om att de pausar biståndet till Palestina. Nu senast Danmark som både gör en översyn och pausar. Även länder som Österrike, Tjeckien, även EU-kommissionen har på samma sätt gett liknande besked. Vårt besked idag är att även Sverige kommer att pausa utvecklingsbiståndet till Palestina tills vidare. Och vi kommer i samband med det också ge Sida ett uppdrag att göra en översyn av biståndet till Palestina som ska vara klart senast den 1 december 2023.